trettionde uppgiften. Och det är del 2, så har ni, ni får använda min räknare nu. Så har vi beräkna okay, A där. 5,43. Subtraherar med 1,65. Dividerat med 1,50. Vad ni måste göra först den här när ni om, när ni räknar. Jag ska ta fram kanske datorns miniräknare bara. Och det är datorns miniräknare, men exakt samma som ni har också. Så kan man använda den. Så har vi 5,43 subtraherar med 1,65. Och sen stänger ni parentesen. Dividerat med, vad säger den? 1,50. Är lika med 2,52. Som vi har där nu är 2,52. Så vi tittar på B. Ser den 19,47. Dividerat med 46,8. Så tar jag med 11,4. Sätta fram min räknare. Så där har vi. Så har vi 19,47. Dividerat med. Så har vi parentes där igen. Därför vi har två termer. 46,8. Så tar jag här med 11,4. Och det är 0,55. Sorry. 0,55. Så se till att det är jätteviktigt att ni måste kunna använda parenteserna. Har ni två termer, ytterligaren eller nämnaren, ni måste räkna dem först. Som jag har gjort. Har ni inte de möjlighet med er en miniräknare med parenteser, så ni får räkna först den som jag har ringt in och sen dividerar ni sen. Sist av allt. Så är det.